Bana 3, Anders Olsson Beje. Bana 4, Andreas Nord Osby. Bana 5, Ludvig Nyrén Deje. Och på bana 6. Det här ska ju vara dagens snabbaste gäng. Anmälningstiderna går från 1.03 till 1.09.49. Här ser man någon som har simmat lite snabbare än vad jag gjorde under min tid. Vänder först till bara 4, Andreas Nord, 30.68. Andreas! Först i mål var Andreas Nord på bana 4 från Osby, 1.03.04. Andreas var anmäld på 1.05.87. 1 Andreas, 2 Jakob och 3 Gustav.